Ska jag prata om en modell för vibrationsrelaterade risker, ett sätt att hantera dem. Och den är tillämpad praktiskt och vi kommer förhoppningsvis att känna igen det här vi såg i början av gårdagen om de här systemen. Men förhoppningsvis har vi lyckats visualisera vad de här stegen kan betyda och innehålla. Och vi kommer också känna igen begrepp som vi fick så fin introduktion till om monitoring och vikten av att kombinera vad vi ser och vad vi mäter. Så jag hoppas att det ska ge en fördjupning till gårdagens mycket bra presentationer. Men först så ska vi titta på vad är det som är hotat? Varför gör man den här modellen? Och för vilket kulturarv togs den här modellen fram? Här ser vi en stadsbild med ett byggprojekt. Många av dem i Stockholm. Och är det den här typen av byggnadskonst som är hotad som vi behövde den här modellen för? Nej, det är konsten inne i och till viss del utanför kyrkor. Och frågan är, påverkas stuck, altaruppsatser, predikstolar och de här materialen vi ser här, påverkas de i infrastrukturprojekt? Och det handlar om konstsamlingar faktiskt i byggnader som brukas och används. Vi tittar lite på de här. Och den här konsten som vi nu ser några exempel på, eller de sakrala artefakterna, de har ett kulturhistoriskt värde, vet vi alla. Och de betyder någonting för oss idag och de har betytt något för generationer innan och de har även immateriella budskap. Och för att skydda och värna om det här under ett infrastrukturprojekt så utvecklade Trafikverket en modell för att förhindra att den här påverkan på de här artefakterna överhuvudtaget blir en fråga. Ser vi en bild in i tunneln som är anledningen till den här modellen. Och det här föredraget är indelat i att jag kommer ge en bakgrund och förtydliga vad syftet med ett modellarbete är och nämna lite om de värdegrunder som vi vilade på och de principer som genomsyrade arbetet. Så går vi igenom modellens delar som är det här vi kommer känna igen från de här presentationerna igår förmiddag. Hur identifierar man risker praktiskt i ett sånt här fall? Hur värderar man dem? Och sen vad har vi för möjligheter att hantera dem? Vill avrunda med att dela med er erfarenheter och ge en utblick på det här. Och syftet med det här var ju då att förebygga att det överhuvudtaget blir en påverkan av de här artefakterna och konsten. Och det skulle upptäckas i ett tidigt skede om det överhuvudtaget fanns en tendens till någon typ av förändring som skulle leda till en negativ påverkan och att en risk inträffar. Så målet var att ligga steget före, förhindra i tidigt skede och inte i efterhand konstatera att det har skett en påverkan och åtgärda det med underhållsmetoder. Och bakgrunden är ett tunnelbygge i Stockholms innerstad. Det är en 6 kilometer lång pendeltågstunnel. Den går från norra till södra delen. Och den här modellen omfattar 5 kyrkobyggnader med fast konst. Vi kunde inte ta bort den. Och för att ge lite perspektiv så handlar det om drygt 400 enheter av fast konst. Och en enhet är som minst 10 kvadratmeter och upp till ungefär 25 kvadratmeter. Och den har tagits i bruk och omsatts under det här tunnelbygget. Och vi ställde upp vissa krav och det var att det här skulle vara faktabaserat. Och det kommer vi gå in på vad det egentligen innebär. Vad är faktabaserat i det här fallet? Och den här modellen är en kombination av olika metoder som används inom kulturvården. Vi har hört om dem igår. Och en kombination av metoder som används vid tunnelbygge.
Här ser vi igen de här samlingarna. Vi har 5 stycken. Och här de små bilderna visar de här konsten, kallar jag dem ibland, och artefakterna ibland, och kulturhistoriska ytskikt. Allt i 5 altare, predikstolar, som vi har i samlingarna. Nu har jag 5 kyrkor. Och först då måste jag visa er den som vi såg flera gånger igår. De 10 påverkansfaktorerna kanske vi kan översätta det till. Jag behöll dem på engelska. Och vi har ju den här 4:e gruppen som är vårt hot eller vår risk. Den fysikaliska påverkan, vibrationer. Men innan vi går in i modellens delar så måste vi komma ihåg att alla de andra 9 grupperna, de samverkar ju. De finns ju också där. Men vårt uppgift var, och modellens uppgift var, att fokusera på den 4:e gruppen under det här infrastrukturprojektet. Enbart den. Ja, faktabaserat. Och då kommer det ut av frågan, vilken fakta? Och vad ger det oss till möjligheter till beslut? Vilken fakta vi har styr våra beslut? Och möjligheter då, i det här fallet, att praktiskt hantera de här riskerna som konsten står inför. Och den här modellen då har 3 metoder eller metodgrupper. Ni ser de här, och de samverkar eller stödjer varann. Det ska de här pilarna visa, hur de är beroende av varann. Och att vi får mindre fakta om vi bara bryter ut en. Och också då mindre möjlighet att ta trygga beslut kanske. Så vad händer om vi sätter in enbart metod 3? Då mäter vi omgivningspåverkan, som man gör ofta vid den här typen av byggprojekt. Men vi tittar inte på vad som faktiskt händer på objekten när den här påverkan är igång under en viss relativt kort tid, kanske under det här objektets livslängd. Så vill jag till metod 1, visuell dokumentation och iakttagelser. Och skulle vi titta bara på visuell dokumentation och inte mäta, så skulle vi inte veta vilken av de 10 påverkansfaktorerna som påverkade. Vi har ju 9 andra att välja på. Och det är inte bara ytan som räknas på konsten, det är det vi ser, men den är ju ofta väldigt sofistikerade och raffinerade konstruktioner. Och därför så var det viktigt att veta vad händer inne bakom ytan i den här skulpturen till exempel. Då mättes hållfastheten till exempel med ultraljud, som vi också igår såg exempel på. Värdegrund, principer i en modell, vad betyder det i det här fallet? Jo, byggnadskonsten skulle inte påverkas. Och vi behövde därför fakta för beslut, och det skulle vara transparent och reproducerbart. Och det är ord som vi hör ofta, men vi definierar dem i vårt arbete, det praktiska. Och det var att det skulle vara transparent när vi fick en fråga, kommer den här delen av byggnadskonsten, den här skulpturen eller det här taket, och påverkas av de här hoten som det står inför med bygget? Eller har det påverkats? Då fick man en tydlig fråga, så skulle man ha möjlighet att komma till ett tydligt svar. Och det tycker vi att transparens står för, att man ska kunna spåra vägen dit. Och får man samma fråga vid olika tillfällen om det har påverkats, så ska man med samma metoder och samma processer och förutsättningar och hjälpmedel kunna komma fram till ett samstämmigt resultat. Och det ska inte vara personbundet. Då har vi den här spårbarheten, och vi kallade det inte spårbarhet, utan vi oss emellan kallade vi det spola tillbaka-tänket. Om vi bestämmer oss för att gå en viss väg nu, kan vi spåra det. Spola tillbaka ifall det behövs. Eller spola tillbaka hur vi tänkte. För vi ville ha den här målsättningen att vad som gjordes eller inte gjordes inför under projektet till byggnadskonsten skulle vara spårbart. Innehållen. Vi känner igen de här 3 delarna, allmänna delarna,
som vi valde att fokusera kring för att identifiera och värdera och hantera riskerna. Och det gula som ni ser där komma fram, det är naturligtvis en annan processfas som de här tre föregås, men den kommer vi få hoppa över idag. Vi hoppar in på hur går det till praktiskt, rent konkret, när man identifierar den här typen av risker. Vi behöver veta hur är konsten i byggnaden tillverkad? Och vad har påverkat konsten över tid? Har den skador? Och vad är orsakerna till dem? Vi sammanfattar det med att säga, vad har den för status innan påverkan från infrastrukturprojektet startar? Och hur är den integrerad i byggnaden? Och var befinner sig källan för påverkan i förhållande till konsten? Och när vi har samlat den här faktan då, genom att gå till objekten, kommer vi snart se, så har vi någonting att värdera som bygger på insamlad fakta. Vi frågar oss då, vad betyder det här objektet nu och tidigare? Och finns det svagheter i konstens tillverkningssätt? Och vad har påverkat konsten över tid? Och är befintlig status, som vi såg i första fasen, identifieringen, ett hot i den här kombinationen? Och med det här så kan man, har man så pass mycket fakta att man kan jobba med scenarier. Vad kan hända? Vi vet någonting om en konstruktion och vi vet någonting om påverkan. Och ställa upp de här olika möjliga utfallen och vilka effekter de har. Vi vill ju komma till att värdera det här för att kunna göra ett urval och hantera genom att ha direkta åtgärder, indirekta åtgärder, inga åtgärder alls. Eller en beredskap genom periodiska kontroller. Identifiera, så här kan det se ut. Man behöver komma till konsten, iaktta den på ett systematiskt sätt. Väldigt viktigt att den här gruppen som gör de här konstruktionskartläggningarna gör det på ett enhetligt och samstämmigt sätt. Vi kommer kunna se varför när vi kommer till värderingsfasen. Hur är de här stuckrosetterna uppbyggda och infästa i taket? Här ser vi ett annat exempel. Vi måste nära konsten för att få svar på de här frågorna vi radade upp nyss. Ser ni kupolen så ser ni en travers och där hänger en kollega till mig. Hon vill komma åt stuckkartuscherna och de här målningarna som är trekantsformade för att ta med sig fakta ner till oss som inte vågar åka upp. Det är det här vi vill veta. Hur är den här stucken konstruerad och infäst i byggnaden? Ibland är det ju enklare. Man behöver inte komma så högt upp. Objekten finns där, lättillgängliga. Och vi trodde att i början av det här projektet att vi går till arkiven, för det är väl där förändringarna finns. Vad har hänt med de här och hur gjordes de en gång? Vi fick snart tänka om, för det var väldigt sällan eller aldrig det fanns den här kunskapen om vad håller ihop en predikstol eller ett altare. Så det blev objektet, artefakten, som blev vår källa till den här faktainsamlingen. Här ser vi olika symboler för att kartlägga olika delar, hur de inbördes sitter ihop och hur de interagerar med ytskikt och varandra och så vidare. Och det var inte bara att titta, det skulle ju dokumenteras och återges så att vi, alla som jobbar med det, kunde förstå och se samma saker. Här har vi andra exempel på det. Och ibland är det också inne i de här konstruktionerna. Det är där det relevanta identifieringsbehovet ligger för att kunna värdera och hantera risker. Återigen, inte bara ytan. Här ser vi en kollega till mig, hon mäter vilken beskaffenhet när stuckskulpturen har bakom den synliga ytan genom ultraljud. Vi lämnar identifieringsfasen. Vi har mycket, mycket fakta. Vi har det vi behöver, så går man in i fasen när vi börjar värdera den här och värderar riskerna. Vad gör vi? Jo, vi försöker att komprimera den information som har samlats in.
för att komma till en värdering och ett urval. Ritningarna, vad gör vi med dem? Vi fick gruppera dem, hitta samstämmighet mellan objekt eller läge till påverkan. Reducera den information vi fick i identifieringen genom att koda den till exempel. Jobba med de här scenarierna som vi berättade om. Vad kan hända om vi har en konstruktion av den arten kombinerat med den typen av påverkan? Och det resulterar i ett urval eller en värdering då, som resulterar i de här ytorna i den här byggnadsstrukturen, den här konsten, blev våra riskzoner eller urval. Och det är ett sätt att visualisera dem, resultatet av värderingen. Här ser vi ett annat sätt, hur en planritning har samma riskzoner inritade och påverkanskällan, den blå linjen när ni ser i tunneln. Vissa objekt har särskild betydelse. Och här ser vi hur de här riskzonerna också har fått koder på ritningarna som betyder olika möjligheter till scenarier och möjligheter till hantering. Kort om det här med objekt med särskilda behov. Den här kartläggningen, identifieringsfasen, det gjorde att vi också fick fram ny fakta som på något sätt ändrade kanske det kulturhistoriska värdet, i alla fall för våra beslut. Hur de är tillverkade och vilken särställningen tillskriver de i konsthistoriskt sammanhang eller i en svensk kontext eller internationell kontext. Här är två altaruppsatser där tillverkningen har påverkade vilken uppmärksamhet de fick under hanteringsfasen. Vi gjorde ju naturligtvis utblickar för att förstå det här. Hur många stuckaltaruppsatser har vi som är 13 meter höga, sitter direkt i väggen eller är tillverkade av en tysk skulptör på ett visst sätt med förebilder i Österrike. Vi får gå in på hanteringen. Vi har med oss fakta ifrån identifieringen. Vi har värderat den i värderingsfasen. Nu måste vi ju gå in och hantera de risker som vi har pekat ut. Och vi har de här möjligheterna. Man kan göra direkta åtgärder, indirekta åtgärder eller inga åtgärder. Vi tittar närmare på vad direkta åtgärder kan vara. De kan vara reversibla eller irreversibla. När de är reversibla så verkar de tillfälligt utan att påverka objektet. Här ser vi ett putti eller änglahuvud som sticker rakt ut ifrån väggen på en av altaruppsatserna. Skulle värsta scenariot inträffa skulle den här kunna lossna, och för att den inte ska falla till golvet så skapar vi en fångstanordning på det här fallet. Vi reducerar effekten av det som kan hända om risken inträffar. Helt utan påverkan på objektet. För det fick vi ju en vidgad syn på igår, tycker jag, att även direkta åtgärder som är irreversibla, som den här, är en påverkan på objektet. Och återigen så vill jag bara nämna, ni kommer ihåg i början så att vår värdegrund, det var att inte påverka objektet. Och då tänker man först att det här byggprojektet, vibrationerna skulle inte påverka. Ja, det var det ju. Men även inte de åtgärder eller hanteringssätt man använde för att reducera den här vibrationseffekten. Det skulle inte heller påverka. Och då är konserveringsåtgärder som är irreversibla ett exempel på en annan påverkan. Och även den var målet att undvika i största möjliga mån. Att vi sprutar in ett material som till exempel plast för att fästa flagor på ett objekt. Vi har en möjlighet att jobba med indirekta åtgärder genom att förändra omgivningen där de här artefakterna befinner sig, eller intensiteten eller sättet de här vibrationerna når de
de här objekten med särskilda behov, särskilda utfall. Här är vi nere i tunneln och besöker byggledaren som visar oss ett sätt och som har tagits fram en indirekt åtgärd när man avlossar de här sprängsalverna på ett visst sätt eller bara i en viss följd kan det vara. Och de här gula sakerna på bergväggen ser ni, det är laddningar för det. En indirekt åtgärd är faktiskt att titta på de här objekten, riskzonerna, löpande för att ligga steget före och i tidigt skede upptäcka förändringar och hantera dem. Här ser vi en exempel på en kontroll där man med samma metoder, samma process, går tillbaka och ser om man kan se några tendenser till avvikelser emot original nollläget som var innan påverkan startade. Återigen, den här triangeln jag visade är faktabaserat. Vi bygger inte bara på en av de tre metoderna, utan även här så är det viktigt att de samverkar för att vi ska nå de här målen vi hade. Ingen åtgärd alls. Ja, det är också en möjlighet. Men det föregås av att man identifierar och man värderar. Och med den faktagrunden så är det faktiskt ofta en lösning att inte göra någonting alls, men vi har underlag för trygga beslut. Här ser ni de åtgärderna vi har tittat på som är möjliga vägar för att hantera de här identifierade och värderade riskerna. Och varför? Jo, för att i ett tidigt skede kunna upptäcka tendenser till förändringar på kyrkornas konst som är orsakade av den här byggverksamheten. Och förebygga ett förlopp av det. Erfarenheter. Fattar man väldigt kort där. Finns hur många som helst. Så jag ger er några stickord bara. Och det är tänk tillsammans. Att tänka tillsammans och ifrågasätta varandra och fråga andra om det vi inte kan. Det har man liknande erfarenheter av konstruktioner och så vidare. Och de 10 samverkar, de 10 påverkansfaktorerna. Vi spårar vibrationer, påverkan. Men de andra 3 gav sig också till, eller andra 9, de gav sig också till känna ibland. Så vi har aldrig glömt att i verkligheten är det en samverkan av de där som ska. Ifrågasätt. Jag tänkte tillsammans och ifrågasätt, har vi tänkt rätt? Kan vi spola tillbaka? Och det tänker jag på vad någon av de föredragshållarna igår sa. Man tror att man har löst det här och kommer fram till den här modellen eller den här strukturen och hanterar risker. Men då får man ta 2 steg tillbaka och så får man gå fram igen. Och det är en erfarenhet det här att har man kommit på en riktigt bra lösning så ska man nog ifrågasätta den en gång till. Och det skapar dynamik och man lär sig. Så det här är inte en disciplinär uppgift. Det är inte något för bara konservatorer. Utan det här måste vara en kombination av olika specialistkunskaper som kan de här artefakternas alla aspekter. Det gäller arbetsgruppen som arbetade i den här modellen. Och sen gäller det ytterligare en dimension av interdisciplinäritet när vi tittar på det här med vad gör den här typen av påverkan? Då måste man ju samarbeta med vibrationsexperter, tunnelbyggare och annat för att få någon form av relevant fakta som bygger på vad som faktiskt kommer att träffa de här artefakterna i form av påverkan. För alla delar i en byggnad kan omöjligen få samma påverkan. Så det är återigen det urvalet att göra det interdisciplinärt. Återigen, jag tänker ofta på det här när man gör andra saker. Vilken fakta har vi och vilka beslut har vi? Och det här skulle vi kunna fortsätta lika länge som jag pratat om vikten av att fotografera relevant för att kunna möjliggöra den här transparensen och annat.
Och i början så sa jag att vi hade 5 konstsamlingar och totalt drygt 400 enheter av en viss storlek. Och det hade inte varit möjligt att angripa de här 400 om man inte hade en modell, ett tydligt ramverk, en process i det som ni ser och en systematik och alla som verkade i den här för att förstå de här riskerna i identifieringsfasen hade också tydliga, ska man kalla det, mikroprocesser. Om inte alla gör på samma sätt så kommer det tillbaka en annan del av den här fasen i identifieringen, efter identifiering och så vidare. Så den här mängden hade aldrig kunnat realiseras om man inte hade tänkt modell och systematik och samstämmighet i hur man gör det. Utblick. Vi måste titta på den här igen. De här 10 påverkansfaktorerna. Vi var i grupp 4 och spårade den, hanterade den. Men de samverkar ju. Och skulle inte den här modellen kunna hjälpa oss att hålla de 9 andra, eller många av dem i alla fall. Jag tänker på 8:an och 9:an, 6:an. Ja, 2:an. Skulle inte de kunna hjälpa oss att hålla dem i schack i andra sammanhang också? Den vanliga nedbrytningen och angripa den genom det här identifieringsprocessen, värderingen och så. Så det är en fråga till er. Vad tror ni? Är det en modell för att hålla de 10 påverkansfaktorerna i schack på ett systematiskt sätt? Ligga ett steget före dem kanske? Förhindra att de ger ett utslag på den här värdefulla konsten i den här typen av byggnader? Och det här förebyggande förhållningssättet, jag tycker, kan hushålla med de här kvaliteterna och värdena som finns här. Genom att, precis som en föredrags om monitoring igår visade, det här diagrammet med att man gör någonting på ett objekt. Man lämnar det 25 år och kommer tillbaka 25 år eller senare. Det var de röda höga pilarna och sen hade han en annan linje var grön, tror jag. Och det visade också vilken den ekonomiska fördelen är genom att ständigt ha koll och göra lite istället för att spara på vad de här 10 ställt till med till stora åtgärdsinsatser för att bevara de här värdena. Så jag tänker på det här, den här modellen, och den har vi ju hört, den används ju i andra sammanhang faktiskt, i till exempel Tyskland och i Holland. Och det är ett omvänt synsätt på vård. Vi kan ha koll på det som verkligen behövs. Och vi kan lämna det som kan vänta. För det fick vi också höra. Den här nedbrytningsprocessen är i vissa fall väldigt, väldigt långsam. Så vi slipper kanske att gå in med insatser om vi löpande känner de här påverkansfaktorerna och vet vad som händer på artefakterna. Och det sista jag tror jag har tid för att dela med mig i utblicken är egentligen en erfarenhet kanske, men den passar bättre på utblick tyckte jag. Och det är att det här sättet att löpande följa vad som händer på interiörer i kyrkor, Det skapar någon form av delaktighet med de som använder det. Och det har vi faktiska bevis på. För när jag och mina kollegor kommer dit för att använda den här triangeln med de 3 modellerna, så har vi med oss både det ena och det andra. Det är lampor och det är endoskop och mikroskop och allt. Och det är väldigt spännande för de som besöker kyrkan eller de som jobbar där. Och det här är ju... Ja, man är ju expert då, så man inte ska vara i kulturvården alltid. Men vi är de här experterna som kommer med utrustningen. Och då tänker de här människorna, känner vi att det här betyder alltså någonting för fler än för oss. Det har en betydelse utanför vår kontext. Och det är klart att vi måste ta hand om det på ett annat sätt.
Och den här nya kunskapen är ständigt återkommande levererar om att det är säkert, det är som den här besiktningen, att det har inte hänt någonting. Det skapar också en delaktighet och en trygghet på något sätt för att man kan bevara det här tillsammans. Jag tror att jag avrundar här och ställer frågan till er. Är det en möjlighet att ta med sig från den här typen av projekt? Och jag tackar för er uppmärksamhet.